Guapten Sverige, Guapten Svenskarnas hus, det fria Sverige, Svegott, till den nationella oppositionen i Sverige. Detta hus är ett bidrag till att bevara den svenska broderfolket och säkra en existens för den vita rasen framöver. Vi är samlade här idag för sammen i broderfolkets ånd och sätta tegn över hela Europa att vi nationalister kämpar för att bevara yttrandefriheten, vårt fäderland och vår kultur. Kort info om dagens Norge, helt kort. Av de cirka 5,3 miljoner som bor i Norge är cirka 1,3 icke norske. Det betyder att 1,5 är plastiknormen. Tredje generations invandrare gäller officiellt som normen. Vi konstaterar i FMI att norsk är man kun med norska gener och en norsk stamtavla. Kostnaderna för att ha denna stora kulturfrämmande befolkningsandelen belöper sig direkta utgifter till 250 miljarder norska kronor i året. Här regner vi inte med utgifter till hälsovesen, skolor, kriminalitet och förringelse av det offentliga rum och tillbudet för oss norrmän. När Europa utgör bara 7% av världens befolkning, skapar 25% av all värdeskapning, men mottar över 80% av alla asylsökningar, är något fundamentalt galt i Europa. Begreppsförvirringen i den offentliga politiken är att vi blir fortalt via de statsfinansierade lögnerna i systemmedia att de stackars minoriteterna må hjälpas. Men det är ju vi i Europa som är den verkliga minoriteten och vi utryddes målrättet. Under vandringen av vårt kontinent och bestrevelsene på att företa ett befolkningsutbyte i hela Europa är styrt med det formål och genomföra agendan till New World Order. Ved att importera dysfunktionella kulturfrämmande från den tredje världen räddar vi inte flyktingar, men importerar socialturister och förfall. Detta är ett demokratiskt folkutbyte av den vita rasen och den saknar historiska paralleller och erfarenheter. Våra hemland blir regelrätt stjålet och ranet från oss. Och stora delar av befolkningen är totalt i välståndskoma. De europeiska folkestammarna och deras kulturer blir genom en amerikanisering och denna styrte importen av kulturfrämmande med lav humankapital nå transformerat till en region styrt av främmande krafter. De försöker att göra oss till degenererade, konsumerande och kulturlösa systemslaver. Därför är det oroväckande hur EU, regeringer och systemmedia förtiger, lyver och trakasserar den nationella oppositionen. Vi blir betegnade som grundlovsfiender och skadliga för det så kallade demokratiet. Men det är ju de västliga regeringarna som inte ivaretar sin uppgave. De folkeforedernas egentliga uppgave är ju att beskytta sina borgare och hemland. Men här är dessa mänskliga katastroferna som politikerna representerar totalt misslyckas. De parlamentariska politikerna är systemmarionetter och utför bara agendan utarbetat och bestämt av övernationella organer som olika NGOs, EU, WHO, FN, NATO och delvis osynliga krafter. Vår aktiva motstånd mot denna främmedgöringen blir försökt hindret av regimerna med alla medel, både lovliga och olovliga. Våra familjer, vårt folk och våra fäderland och Europa ska ödeläggas. Vänster och höger sidan, de som representerar det parlamentariska demokratiet, skyr ingen
midler for fortsatt å bidra til en masseinvasjon av vårt Europa. Vi, nasjonalister, vi har et fullkomment annet verdensbilde. Et verdensbilde hvor individet som et kulturvesen blir respektert, og hvor samhold og samarbeid mellom folk og land er en av de viktigste bestanddelene for et normalt fungerende samfunn. Vår kultur er et uttrykk for vår folkesjel, og den skal og må vi bevare, da den utgjør hoveddelen av vår eksistens. Vi kan konstatere at den metapolitiske kulturkampen, forskjellige nasjonalistiske grupper og partier, nå langsomt finner gehør i befolkningen, og denne møysommelige kulturkampen må fortsette. Vi kjemper egentlig for oss, men vi kjemper for de kommende generasjonene og vårt folk og vår rases overlevelse. Det er mer enn på tide å fordrive den korrupte, selverklærte eliten fra sine posisjoner og forme en politikk hvor folk og fedreland står i fokus og ikke være prisgitt et kapitalistisk samfunn hvor en liten overklasse styrer premissene. New World Order er vår fiende. Vi lever i en voldelig og urolig tid med grov kriminalitet, drap, voldtekter som ikke bare har som konsekvens at hjemlandene våre destabiliseres og at utryggheten er spolbar hver eneste dag i befolkningen. Vi ser hvordan dette benyttes av regimet til blant annet å kneble ytringsfriheten, avskaffe kontanter og redusere menneskenes grunnleggende rettigheter som enkeltindivider. Et stikkord her er unntakstilstanden i forskjellige land på grunn av et virus, covid-19, som krever færre dødsfall enn en vanlig influensa. Det kan ikke være slik at man ikke kan føle seg sikker når man forlater sitt eget hjem fordi Europa er blitt et eldorado for fremmede sosialturister som snulter på våre forfedres arv og aktivt ødelegger våre fedreland. Det kan ikke være slik at våre familier som danner et av de viktigste grunnlagene i et normalt samfunn blir mistenkeliggjort, mens regimesoldatene propaganderer et samfunn hvor unormale seksuelle retninger blir erklært som normalt. Det kan ikke være slik at vi, folket, blir fortalt at vi og våre barn blir ranet, fornedret, slått og voldtatt bare for å vise toleranse for de fremmede invasjonsstyrkene som folkeforrederne masseimporterer. Vi aksepterer ikke disse tilstandene. Vi vil ha, vi må, og vi skal ta tilbake våre fedreland. De tilhører oss, folket, og ikke den styrende adelen uten kontakt med vår hverdag. Vi må stoppe all rasefremmed innvandring. Vi må internere de kulturfremmede. Vi må og skal repatriere. Norden og Europa er vårt! Thank you.